Hej igen! Redaktören skrev till mig, kör lite till, så gör jag det. Som sagt, vi sitter där och käkar chorizo och korv, helt veganskt också. Han behöver inte slakta några djur och liksom bränna upp dem och dela dem i delar och sådär, utan det funkar ändå. Vi ska så småningom lära oss att bryta arm på rätt sätt en liten stund. Det sägs att det mest handlar om teknik där, och det ska vi försöka ta reda på. Och senare, vad är det mest ska hända? The Fine Art Showcase. Fine Art Showcase kommer ikväll. Jag ska faktiskt smyga in bakom i artistlogen och snacka lite med de ansvariga. Så här ser det ut på Gustav Adolfs torg idag. Fan vad det ryker. Nej, det är libanesiskt. Nej, jag har förhållat.